Eh, 11.04 Beräkna utan räknare sorry, och resten av den här uppgifterna som finns i si på sidan. Då. Om ni kan lösa den utan miniräknare, det är det bästa. Eh, temperaturen är negativ 2 grader Celsius. Vad blir den om den ökar med 5 grader Celsius och minskar med 4 grader Celsius. Eh, jag har läst negativ två där men vardaglig språk kanske säger vi minus två. Men uh, matematikens språk ska jag använda så att ni bekanta er med det också. Så har jag från negativ två från början. Det är redan kallt men det blir varmare, den ökar med fem grader. Så har man passerar 0 grader då, den ökar, så hamnar jag i Positiv 3, 3 grader Celsius. Och sen i bino jag börjar kallt och det blir ännu kallare, alltså minskar med 4. Minskar med 4 är lika med negativ 6 grader Celsius. Gnesen skrev ah, svaret där. Men det ska vara negativ 4. Så är det, när man ökar då är det positiv eller plus Minskar, då är det minus eller negativ. Om man tänker på temperaturen, när det ökar så blir det varmare. När det minskar, det blir kallare. Som ni ser här. Varmare, kallare.